2014 lanserade vi ett gö/gäddbete som på den tiden utvecklades tillsammans med några av de bästa gösviskarna som Sverige hade att erbjuda. Monster Slug. Den 1 januari i år släpper vi äntligen uppföljaren. Och den har fått en kompis. Under hösten så har jag haft ett helt fantastiskt fiske på dessa beten. Våra Monster Sheds och Monster Slugs har inte bara ansvarat för väldigt, väldigt fina gösar, utan även en hel del riktigt fina gäddor upp till 115 cm har fått besöka båten tack vare dessa. I alla fall, häng med på lite gösta och sen går vi igenom nyheterna. Alltså Monster Shad-serien är någonting helt annat alltså. Vilka fisken vi har haft. Och det coolaste med hela Monster Shad-serien är just det att den finns ju både i en slug där du har en V-svans och den finns i en paddelsvans. Och när V-svansen inte levererar, då tar man paddelsvansen, så löser den hela biten. Boom! Ja, kvalitetsgöstan i livet är som bäst. Kolla in de här betorna, du kommer verkligen inte ångra dig. Fan vad nice. Fiske. Hur kan man inte älska det? Ja, och nu till det tekniska. Gösen ni precis såg, den fångades på Monster Shad 18. De här kommer i 6 olika färger och 2 olika modeller. 18 cm, 33 gram eller 22 cm, 60 gram. Skönheten med just det här betet, det är att tack vare att paddeln på insidan är ihålig så låter den snurra nästan 2 gånger. Dubbelkicken i sig gör att betet nerifrån wobblar friskt med hela buken. Oavsett om du håller på att bara dra hem det eller om du låter det droppa genom vattnet. Fruktansvärt hett specifikt när det kommer till när du fiskar gädda på djupet eller om du är ute efter de riktigt, riktigt stora gösarna. För att det här betet kan du fiska fruktansvärt sakta, högt upp i vattnet, utan några som helst krusidull. Den andra versionen, Monster Slug, som i den minsta modellen är något längre, 20 cm, men väger även den 33 gram. Stora sidan å andra sidan är hela 25 cm, men väger endast 50. Förutom till gösfiske och vertikal så är det här ett väldigt, väldigt effektivt jerkbete. Om du riggar det med en källhållsskruv och väljer att fiska det exempelvis i skärgården, ja, eller varför inte över grynnor. Skönheten med just V-tailen är att den har en sida-till-sida-gång om du har den riggad med en källhållsskruv.
Det kan du även göra när gösen exempelvis står väldigt, väldigt högt upp i vattnet. Fruktansvärt effektivt. Det här är min favoritsetup när det kommer till gös. Första är en shallow-riggad V-tail med vårt ProPex-system som jag ska gå igenom mer noggrant vid något annat tillfälle. Och våra T-treble hooks. En räcker, för att det här är någonting man oftast använder på sommarhalvåret när gösen står högt upp i vattnet och solar. Och då hugger de ofta ganska aggressivt. Och då vill du inte ha ett bete som bara faller rakt ner i vattnet så snabbt det träffar ytan. För att då skrämmer du oftast fisken. Så här dags på året så har jag oftast dubbla T-trebles på med anledning av att när det är kallt i vattnet så kan gösen många gånger hugga försiktigt. Och fram till så har jag inte mycket mer än 6 gram. För att när du fiskar gös i pelagialen, du vill gärna att betet ska röra sig så sakta som möjligt. Men ändå samtidigt kunna ha möjligheten att komma ner på gösarna relativt kvickt. Och generellt sett så är det här min favoritsetup. Detta är en 5-0 på ett 10 grams tungstenhuvud. Och med en liten krok bak. När gösen är laddad och på G, exempelvis på våren eller tidigt på hösten, så är det här mer eller mindre alltid min favoritsetup. Enkelt och väldigt, väldigt effektivt. Jag har haft många strålande fiskepass på dessa beten under hösten. Daniel och jag, som ni kunde se i ett av de förra bloggavsnitten, hade ett spektakulärt gösfiske. Om du missade den, ta en titt på en snabb sammanfattning här. Innan vi avslutningsvis tar ett solopass i början av december, där monsterkätsen skördar fisk efter fisk. Alltså det här livefisket, jag förstår att det dödar saker och ting för vissa, men det här är så sjukt roligt. Åh, herregud. Det här är bra gös. Jag tar han landar den här, den blir bra. Åh, oh, kolla vad fin han är. Silvren. Ja, men jag tror att det är en hon alltså. Hon. Jag tror att det är en hon.
svamp, vet du. Man tar dem en efter. Som sagt, gösarna tenderar ju till att hänga i grupp. Och är den ena hungrig? Ja, då är de andra inte sen. Jag har det sjukaste. Åh. Det var det sjukaste. Det är helt fantastiskt. Åh, hej.